För över ett år sedan, precis efter I'm Dumb, reagerade vi på alla musikvideos vi då hade släppt. Men nu, mina barn, är det dags att kolla på all den nya skiten. Hej, det är jag som är Buller, och vilka har jag med mig i Discord? Vi har Glowab, vi har Greyjag och så har vi Clayjag. Gissa vad, Glowab har bra mic nu! Asbra! Vad fan, det är reverse! Jag visste inte ens att det här fanns. Jag har inte sagt att det här finns. Så vi råkar hitta en I don't like you baklänges reversed först, så vi tyckte det var så jävla roligt, så vi kollar på den först, men vi kollar på den riktiga lite senare. Det finns en hidden meaning om man lyssnar baklänges. Jävla ching-chong. Det här är Globby när han snackar i telefon med sin farsa. Jag har lagt den som fucking turkiska. Shimmy ham, aj. Du låter som en anime kille. Lyssna nu. Aj. Har ni något att säga om den? Vad tycker ni om I Don't Like You? Sämsta låten. Den är inte nice. Själva låten är pum, men musikvideon är... Den är väldigt bra gjord, tycker alltså, jag. Alltså, jag tycker den är, vad jag minns är den är bra gjord, men det är liksom, det är så mycket olika saker som liksom man fattar ingenting. Det är bara, den försöker vara för mycket. Ja, den är low-key för bra gjord för vad den är. Och allt jag har att säga är att den är pif, jag är inte feature. Nu ja, går vi. Men du kastas ut för fönstret, jag bara. Ja, där är du. Ja, men då så. Ja. Jag saknar old Buller hair. Varje gång jag tittar tillbaka på mina musikvideos, jag bara stör mig på mig själv så jävla mycket. Jag bara ser så jävla jobbig ut typ. Ja, men jag känner samma sak om mig själv. Jag bara ser så jävla irriterad ut. Så vem fan vill vara vän med honom? Du är jobbig. Ja, det är dock sant. Jag är ju dock jobbig. Här måste jag säga en sak. Vad? Alltså, som i SAS typ, så stör jag mig så fucking mycket på mitt movement. Kolla. Men jag tycker mina dance, alltså... Men kolla nu. Okej. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. You got a boyfriend and he doesn't kiss, yeah. Här får jag bara säga, här passar det lite tvärbra med Reverse-game, för det är i alla fall asnice anime hair. Ja, det är fan nice. Jag måste också säga att den här snubben sjunger ganska mycket på svengelska. Ja, jag tänkte precis säga det. Han som var emellan där, jag tror att han, I hit the yeet. Han var väldigt swinglish. Jag tror att han är den som vill ha sämst bars av alla. Men Globby bror kommer in och bara dada. Den här ungen är ju väldigt bra. Jag tycker han har talang, han har väldigt bra. De här grabbarna har talang alltså. Han är inne alls och pratar svengelska. Han där inne var nog sämst av dem alla. Och sen så går han och skickar bilder på sin rumpa till småbarn. Nej, tvärtom var det väl ändå. Jävlar, nu kommer jag bli stämd för förtal. Ja. I don't like you bro, it's the truth. I'm gonna shit in the head like I'm John Woods booth. I can hear you, I wasn't listening. What am I doing? None of your business. Egentligen, alltså det är hur fan? Ja, hur fan? Varför gick han med på det? Alltså berätta storyn igen, Ivar. Anomaly story. Legit, jag bara skrev så här på DM. Tja, vill du vara med på en låt? Typ, du, jag vet att du inte kommer säga ja, men jag frågar ändå. Och så han bara... Absolut king. Vänta, jag måste fan dra upp det här DM:et han skrev. Haha, visst fan. Såg dig och dina polare i den där Lil Trump och ingen para. Hey! Och du är ju chefen. Hey! Äsket it. Fan vad sjukt alltså. Det där är jävla insane. I guess I just really dislike you. So I wrote you this nice little haiku. If you talk to me I'ma strike you. Bitch get away cause I don't even like you. You look like a high moose. Why you look like you dropped out of high school? Man, I wish you dropped in a tight news. You're so stupid, it looks like you tried to. You look like a man inside a state.
Shout out Terios. Okej, rata I Don't Like You 1-5. Men är det musikvideo det, eller alltså är det hela paketet och jämfört med oss själva? Alltså vi kommer ju aldrig vara en femma. Men en femma för oss är liksom jämfört med oss själva. Så på vår egen skala liksom. Jag tycker en trea. Ja, jag tycker en fyra alltså. Av oss själva i vår egen skala. Jag tycker faktiskt en 3,5. Först tänkte jag 2, men det är lite väl hårt jämfört med oss själva. Så jag skulle nog säga en 3. Vi la ner så jävla lite tid på den, men så bara råkar den bli bra. Det är opposite I Don't Like You. Exakt. Jag vill bara säga en sak om fisketur. Det här är fan sinnessjukt. Jag var den enda som inte var sen till fisketur. Ja, det är jävla. Jag kommer fan ihåg det. Kladd var on site på det. Så har du Gray var sen. Ja, du var inte ens där. Nej, exakt. Fishing tour. Oh, jag har fan glömt att det här är så nice ass. Fucking broder, helle flundra. Kalla på Campton copy. Det ser bara nice ut. Det är bara nice färger. Nice vibe alltså. Få så många natt, få så många natt. Säg till dem att vi får så många nät. Ha! Vem fan är som jag? Fiska med boysen är det som gör mig glad. Om du inte fiskar då så kan du dra. Förstör inte moodet, vi har det så bra. Ha! Hinner du i kapp? Du ger mig samma känsla som ett botten. Jag får bara säga att jag ser helt re ut i den här. Alltså jättemånga shots. Jag tycker inte det. Jag tycker jag ser pi. Jag tycker jag, mitt hår är bara, alltså jag ser typ tjackig ut. Greenish, fisketumme boysen, ja vi fiskar upp en jävla. Color schemet är riktigt nice. Få så många nät, säg till dem att vi får så många nät. Jag fiskar på havet i Sverige. Jävlar, där är Leo i badkaret. Det där är mina grannars ankor. Jag kallar mig för fiskare, jag kan mina hooks. Spara på natur för jag läser inga books. Jag som fisken och tar det en dusch. Min vers är fan inte så bra här då. Jag tycker den där är nice. Jag gillar den är banger. Jag gillar bara refrängen. Få så många nät, få så många nät. Säg till dem att vi får så många nät. Bättre än I Don't Like You, direkt ja, säger det bara. Ja, 100%. Den får 4 av 5. Ja, den får fan en 4. På vår Spice Boy skala får den 4 av 5 alltså. Ja. Jag tycker typ den får 4,5 alltså. Jävlar, ja typ. Så bra alltså. Tycker inte jag den är. Jag tycker typ den är på samma nivå som I Don't Like You. Nej. Eller jag menar I'm Dumb, ja, men, I'm Dumb. Ja, men själva låten, alltså jag lyssnar hellre på Fisketur än I'm Dumb. Ja. Sen är ju I'm Dumb iconic. Det vet jag inte om jag håller med om. Jag kör normal rating, jag kör också 4,5 för jag håller med er. Det finns inget som Spice Boys diskuterar deras musikvideo. Alltså, om vi hade lagt den kraften på typ corona, det blir ju fan löst corona. Alltså. Ja, var jag sen som vanligt? Ja, det var du. Ja, alla var sena. Hur jävla lång tå jag har. Jävlar. Ser ut som Rasmus. Frottig jävla king. Frottig king, jävla king. Kolla på honom. Han tog fan min plats. Frottig nya kladd. Fuck alla från Stockholm och vi rappar GBG. Jag gillar hur den här ser ut alltså. Brottby! Alltså, han ser så jävla beast ut där. Kolla vad fan. Jag får kolla. Den här shotten. Han ser så jävla beast ut. Det är sjukt, jag känner inte igen honom. Jag ser så jävla king ut. Tjena Frotti. Tja Frotti, vi har några frågor till dig. Först vill vi säga att du är beast i GBG. Ja, du ser så jävla nice ut i GBG. Ja, du ska vara med och reacta nu. Ja. Fem stabbar med Frotti. Beast. Det här ser inte ut som. Alltså när ni pratar. Den lonely Frotti. Ja, när ni pratar så är jag så här helt ensam. Jag pratar med mig själv. Han är jävla lonely. Stockholm. Jag får bara säga att det här var nog den roligaste inspelningsdagen någonsin förutom I Like You när vi var i Splay-studion. Ja. Håller med. Det var lite asvib. Johan till det här när Ivar kör göteborgska. Johan sa att det inte är göteborgska och jag fattar inte. Det är viss göteborgska. Fast det är asvårt att rappa på göteborgska. För göteborgskan är så jävla slö typ så man måste... IFK och blå, allt blir så släpigt typ, det låter Det är därför alla göteborgare gör reggit, det är min teori. Den får 4. Jävlar, jag tycker fisketur är bättre. Jag gillar det här. Jag säger en 3.
Men det är fortfarande nice rating för att det var ett riktigt vibb inspelningsdag. Ja, jag skulle säga en trea på en Spice Boys-skala faktiskt. Jag får nice feeling av att se det här för det var så jävla kul alltså. Och så vi vojade fan från halva stan till det andra sidan. Ja just det, till korvförsök. Ja, från Bruns till korv. Det var fan vibb. Jag säger typ 3,5. Det är värsta King Robin. Nej, sluta, jag hatar den. Det är legit banger dock att vi på riktigt spelade in i en kyrka. Vi pratade oss in i kyrkan. Ingen visste att vi var där. Nice. Det var en kille, nu kommer inte jag säga hans namn. Men han blev tvärlack och skrev till mig, alltså han blev tvärlack för den här och skrev att vi hånade den alltså kristendomen. Fuck dem! Alltså, fuck alltså, honom! Tekniskt sett så gör vi det, men alla fattar att det är ett skämt. Alla, ingen tar det seriöst, man blev skitarg. Men på riktigt seriöst, fuck kristendomen! Fuck religion överhuvudtaget, jag bryr mig inte ett piss om någon, de kan fucking inte. Men han blev av själv. Kom med dig i videon nu va? Kloppy ska få igenom sitt budskap. Sin jävla agenda. Alltså det är epic shots alltså. Det här är också clean. Det är så konstigt att se mig med hår. Typ alltså. Fuck! We don't go to hell. Här och okay, kolla här. Det här är så fucking re... Alltså... Oh. Iced out bitch got a cross around my neck. Not a fucking sinner if you are. What the heck? Fuck. Det här är reshot. Det här är reshot. Det är nice. Det är nice. Det är riktigt nice alltså. Det här är nice. Det här är nice. Det här är reshot. Alltså, jag är så jävla... Det här är... Jag är så jävla grisig alltså. Alltså jag är så jävla grisig. Och jag hade alltså varför Leo, varför synkar du inte min vers? Jag hade synkat alltså, jag är så re Clutz vers är nice. Det här är så fucking nice light. Chop! Vad sa du chop? Ja, jag tycker 2,5. Jag ger en 3. Jag tycker 2,5, jag tycker mellan 2 och 3. Jag tycker 2. Nice. Det är inte problem, det är bara att vi är re. Ja. Det är vi, alltså jag fuckar upp den asmycket. Ja, ni behöver inte förklara för mig. Jag blir inte ledsen. Du såg så ledsen. Jag kollar på den här freeze frame. Ja, men Leo ser så liten ut på sin webcam. Kolla på Leo. Ja, det är cool och sen är det roll around. Och sen har vi några andra, men någon skiter vi. Ja. Riktig nice shot i början, älskar det. Jag är cool, man. TJ, shoutout. Jag tycker det här är en av de mest clean. Ja. 100k följare och sponsorship. Riktigt nice kropp. Och vi ser också riktigt grisiga ut här. Vi ser sminka ögonen, trött och skit. Ja. Mina vänner tycker jag är tjockpinsam. 100k på en vecka såklart jag kan. Alla hatar mig men jag har ingen skam. Jag är cool man, jag är cool. Kommer ihåg att ingen typ ville spela in den här musikvideon? Alla ville bara gå hem och stå. Ja, jag vet. Ser du hur värt det blev? Den har stått 50k. Det är ja, nice. Den är fet. Men alltså, det är så här, alla ville verkligen bara gå hem. Ingen ville cooperata med mig. Jag ville cooperata, Globby. Jag ville cooperata. Jag cooperatade. Nej, det var, de värsta var Johan och Kladd. vi ville gå till Kungspizza och käka. Om jag bryr mig inte skit om Kungspizza! Nej, vänta! Allt jag någonsin velat ha och ändå är jag aldrig riktigt glad. Legit fan fett alltså. Det var fan fett på spelningen. När vi hade spelning och så hade den här låten, så alla bara, kolla mina stats. Ja, det var att folk kunde texten så jävla re när vi spelar live. Det var fett. Alltså jag gillar det här. Jag det är 3 på den. Ja, det är också 3. Rent låtmässigt typ. Ja, fan, jag vet inte. Jag ger ingen rating, alltså jag kan inte ens rata den. Ben Mitkus tyckte om den här. Han lade på sin story. Vad gjorde han? Ja, just det, men det var väl för Globby i tvingan. Ja, vi behöver inte klippa ut den där bullen.
Rent musikaliskt är det den teoretiskt den bästa låten, men jag tycker den är tråkig alltså. Jag tycker Rullar runt är tråkig. Ja, det är det enda problemet Rullar runt har, att den är tråkig. Ja, det är så jävla fail. Vi ska vara så här funny guys och så alltså bara gör jag en tråkig låt. Jag syns inte vad ni tycker. Det är bara jag och mina boys och min cykel. Oh, jag syns inte vad ni tycker. Jag får bara säga, de här mustascherna som ni har. Jag har ingen sån mustasch. Men först när jag kommer sent så kommer jag sen. Och så visste jag inte vad ni var att spela in. Så såg jag såhär Globbys mustasch ligga såhär på över kläderna. Så man sa, jag visste inte att han var helt snorig. Ja, att den var snorig, ja fy fan. Åh, satte du på den? Jag satte på den. Nej. Vilken äcklig den var. Sen så insåg jag, vänta, den här är skitäcklig. Så kastade jag den. Nej, så fan. Jag är faktiskt stolt över många specifika bars, inte i varenda gång. Jag är faktiskt mycket stolt. Ni tycker det är bara jag och mina boys. Du kan se mig rulla. Där är jag cringe, där är jag cringe. Där, kolla. När Buller hypar och puttar undan mig, jag är cringe där, kolla. Här. Det är bara jag och mina boys. Cykelförbud, fuck it, kommer dit på studs. Alltså helt ärligt, hur tänkte vi när jag, när, alltså varför sa ni ja när jag bara, jag kan springa istället? Men det är nog nice. Coolt. Ja, det men folk hatar på mig så jävla mycket. För du går med fot. Men jag tycker det ser nice ut. Att jag går med fot. Shoutout Nomokören. Ja, shoutout. Shoutout David Boman. Ja, just det. Varför inte? Shoutout min far. Ja, din farsa, så shoutout till honom. Så är en konung. Fyra. Trea då. Femma. Kommentera vem i Spice Boys som är snyggast. Och hej då. Alltså jag ska inte sluta. Ska